Pelle, det. Ja, är det olycka? Nej, olycka, det var ju... Du satt ju eld på Maja, det är ju klart att... Nej, jo, jag skulle bada henne. Nej. Och så ställde man bakom kanten. Och så ropade mamma ifrån köket. Jag kom ut och tappade okay. henne i stekpannan. Okay. Det blev väldigt komplot i mig. Jag förstår, jag förstår. Pelle, det är ingen fara. Eller...